Tack så mycket. Framför stolpen, tack. En liten bit framåt så att alla får plats också. Och sen blickar jag borta till höger, tack. Tackar, tackar. Ja, det här blir jättebra, kungen. Tack så mycket. På prinsessa Christina, får vi ta en bild? Får vi ta en bild? Och på Magnuson, här. Där, ja. Vi gör lite vild här. Hej, hej.